Sådär! Hej allihopa och hjärtligt välkomna hit till Öresundshuset. Och vad det är för anledning som drar hit, det spelar ingen roll om det är chipsen, ni är svältfödda. Där står ett antal människor och bara glufsar i sig. Mycket bra. Det finns öl, det finns smörrebröd. Ett litet tag till har jag en känsla av. För att det är så vi gör det så här tisdag eftermiddag i Öresundshuset. För de som är vana vid att vara här på tisdag eftermiddagen under Almedalsveckan så brukar det vara Science Slam. Och detta året så är det inte det. Men det kommer vara en på sätt och vis snarlik upplevelse i det att vi kommer få ta del av kunskap, vi kommer få ta del av forskning. Men vi kommer också ha alla möjligheter att engagera oss och vara med och tävla, för att det här kommer landa i en glad och folklig, bizarr övning, har jag en känsla av när jag tittar ut i rummet. Vi ska nämligen tävla i lag här. Så lycka till med det. Men det rör ju sig då utifrån temat kritiskt tänkande. För programpunkten heter då, hur vet du det? Hur kan du spetsa ditt kritiska tänkande? Innan vi fortsätter så är det ju det här med GDPR och annat. Det här hör ni. Grundprincipen, vill ni inte synas, ställer inte då framför en kamera. Vill ni inte höras, ställ inga frågor. Det är grundprincipen. Så att, och här har vi teckentolkare. Det är Ika och Sandra som turas om här. En applåd till våra teckentolkare, de gör en enorm insats här. Och då är det så att vi kommer snart få ta del av forskning från de stora universiteten, Lunds universitet och Malmö universitet. Det är tre forskare från respektive lärosäte som kommer berätta kortfattat vad de håller på med. Så det kommer vara huvudpunkten. Men dessförinnan så skulle jag vilja prata utifrån det här ämnet. Vi har ju mycket filterbubblor och fake news och ifrågasättande. Utan förr i tiden så litar man på allt man läste, alla bilder var sanna. Nu är vi i ett läge då vi måste tvivla på en massa saker. Vad är sant? Vad är falskt? Hur kan vi lita på någonting? Och i ett samhälle som bygger på tillit, hur upprätthåller vi det? Och vilken roll har universiteten i att förmedla kunskap som är sann och att bygga ett kritiskt tänkande i samhället? Så innan vi drar igång med själva frågeövningen så skulle jag vilja välkomna upp på scenen våra rektorer i syd, nämligen Torbjörn von Schantz, rektor Lunds universitet, och Kerstin Tam, rektor Malmö universitet. Välkomna! Hej! Titta, ni har ju samma färg på kavajen nästan. Har ni haft, vem var det som ringde vem och hade det samtalet om? Ja, jag har alltid den här på mig. Jag visste vad jag behövde. Ja. Härligt att ha er här på scenen. Idag ska vi prata om kritiskt tänkande och hålla uppe, så att säga, hålla sanningen. I vilken mån är detta, i vilken utsträckning är detta fråga för universitetet? Vad säger Torbjörn? Ja, jag tycker det är den allra viktigaste frågan vi har att hantera. På ett universitet eller högskola eller vad det nu är, så skapar vi och förmedlar kunskap. I dessa dagar när all kunskap ifrågasätts och diverse olika lögner blir sanningar, så är det faktiskt så att vi har aldrig haft en viktigare uppgift att bevaka sanningen än vad vi har idag. Tycker du, ja. För det är ofta så man bemöter fakta. Om någon säger, man kommer med fakta och säger, ja, men det är vad du tycker. Hur bemöter man det? Man håller bara med. Nej, men jag menar för dig, Hans Rosling var ju mycket övertygad. Jag har fel, eller nej, jag har rätt, du har fel. Det här går inte att diskutera. Hur kan vi gå tillväga? För sanningen, visst, men börjar man så tvivel så vet vi inte vad vi ska förlita oss på. Mm. Kerstin? Men jag tror att vi behöver bedriva väldigt bra forskning och som där som samhället har förtroende för, men också att våra studenter verkligen får ta del av den här forskningen och får möjlighet att utveckla sitt kritiska förhållningssätt. För att jag tror inte att vi som rektorer kan stå och säga vad som är sant och falskt, utan vi måste ju liksom möjliggöra riktigt bra forskning och utbildning. Och, tänker jag mig, att vässa argumenten utifrån flera olika vetenskapliga perspektiv. För det tror jag både studenterna, utbildningen behöver, och forskningen, om vi ska kunna
bidra till de här komplexa samhällsfrågorna som är så viktiga här framöver. Jobbar ni hårdare med det, just att vässa argumenten, att ni pratar med kollegiet, vi måste så att säga hitta bättre sätt att argumentera och bevisföra? Alltså, vi har ju en fler vetenskaplig forskning och utbildning har ju vi alltid haft, eller vi är ju så unga då med 20 år bara liksom, så att, men vi har ju ändå odlat det, så att det är väldigt självklart i Malmö. Alltså jag tror akademiker är väldigt bra på att visa det argument för att just de har rätt. Och, så det tror inte jag är någonting som behövs en speciell träning på. Men vi har inrättat ett... alltså det ska vara ett vetenskapligt ombud på vår fakultet där man ska kunna gå och få råd vid tveksamhet. Och vi jobbar också mycket med forskningsetik som jag tror är viktig och som inte minst... Vad innebär forskningsetik? Ja, det är att vi inte, att det inte upprepas det som händer på Karolinska institutet med Macchiarin exempelvis. Att se till att de oredlighetsärenden som dyker upp och som anmäls, att vi kan utreda det på allra bästa sätt. Hur viktigt är det för... eller vilken roll har universiteten att så att säga hjälpa till att bygga ett samhällsklimat som bygger på fakta och som får ner spekulationen och osäkerheten? Vilken roll har universiteten? Ja, men vi har en viktigare roll än någonsin för att motverka populisten, utbredningen av populism och polarisering i samhället. Och för att kunna bidra så behöver vi vara ännu mer öppna och bidra ännu mer med våran kunskap, forskningsbaserade kunskap, i utbildningen och i forskningen. Ja. Sen ska man ju ödmjukt erkänna att även vi har också populister inom vår organisation som går ut i debatten med, så att vi har egna saker också att hantera. Jag förstår. Nu idag, den här övningen kommer ju inte vara kritisk på det sättet att vi ska ifrågasätta direkt, även om Kerstin ställer näsvisa frågor här nere. Det var mycket bra. Men hur vet du att de här svaren är rätt? Sa hon till mig. Ja, jag har kollat i en bok. Men utifrån det här, för det här kommer vi bedöma förmåga i frågesporten som kommer vara snart, så kommer vi börja förmågan att så att säga bedöma vad som är rimligt. Saker som man inte kanske vet, men man ska ändå basera ett resonemang. Är det en viktig del för att vara akademiker? Absolut, och det är ju det som är tanken med akademisk utbildning. Det är ju att kunna ställa de rätta frågorna, att göra sammanställning av datamängder och har kvalificerad uppfattning om vad som är ett rimlig slutsats. Ja. Och vara samhällets kritiska röst utifrån vetenskapligt grundad kunskap. Tack så mycket. För att detta ska bli riktigt roligt så tänkte jag, då får ni, alla ni som är företrädare i universitet, ni får utgöra ett lag. Så ska vi se huruvida ni hävdar er mot de andra. Tack så mycket Torbjörn och Kerstin. En applåd. Då är det så att innan vi sätter igång, vi brukar ju ha, alltså Almedalen är ju mycket att ta in nya tankar men också ta in nya människor. Och här är ju genomgående människor som man kanske inte har valt att umgås med och man känner inte varandra. Så jag vill göra en liten övning som jag gjorde, jag vet inte om förra året jag provade det, men det brukar vara trevligt. Ni får ta och vända er och hitta någon ni inte känner sedan tidigare i bänkraden. Och nu ska vi ha en liten tävling. Informell tävling som handlar om vem kan hitta den mest unika gemensamma nämnaren med sin partner till. Så ni får leta gärna. Våra mammor spelar saxofon, eller vi är födda i Nya Zeeland, eller vad ni vill. Leta efter gemensam nämnare, gå igenom hela ett liv, hitta vad är det. Robert. Unikast vinner! Förlåt.
och sen så flyttar nian och tian längre bak där borta. Men det är sexa kan här. Magnus! Okej! Ja! Tystnad! Nu ska vi se om ni har varit kreativa och hittat någon märklig beröringspunkt med er granne. Många går bet och hittar ingenting, men ibland så springer man på någonting mycket speciellt. Ska vi se vem som har lyckats komma längst i det här sökandet? Vad har vi hittat för gemensam nämnare här? Någon som har hittat någonting? Ja? Ni har en gemensam badplats i ungdomen. Det var ju bisarrt redan från början här. Alltså. Hur kommer man på det ämnet? Ja, vad är denna badplats? Gallet. Absolut. Gallet, men ni var inte där samtidigt? Nej. Är det ett nakenbad eller är det ett vanligt bad? Vanlig badstrand alltså. Gallet, gemensam badstrand. Vad har vi med för exempel? Kallbadhuset. Ja, det är inte bara du, Ilmar. Det är ni flera om det. Ni är kallbadare allihopa. Härligt. Bra. Vad har vi med exempel? Ja. Ni har haft en skolfröken som heter Kristina. Bra jobbat, får jag säga. Det är så här vi gör. Det är precis exakt så. Snyggt jobbat. Fler exempel? Ni har intresse för att paddla. Ni paddlar inte kajak, men ni har intresse för det. Det är helt okej det också. Ja, det här är ett bra redskap att liksom leta efter nya relationer. Snyggt jobbat. Tack för ansträngningen. Ni har ju åtminstone lärt känna en ny människa. En applåd till er allihopa. Tack för detta. Då är det så att vi ska sätta igång den här lilla frågesporten. Det är en liten annorlunda form. Det kommer att vara ett mycket stort engagemang hos er alla förhoppningsvis. Det är så att ni ska bilda lag och de olika lagen kommer kretsa kring de här skyltarna. Så att lag 4, det är ni som känner att ni hänger nära den skylten. Lag 7 är där, lag 5. Ni får liksom formera er längs pinnarna. Lag 10 kan stå en meter, kan vara en meter bak så att ni alla ni som är där i det gänget. Och den som står närmast, någon som står närmast pinnen får då vara lite lagledare på något vis. För att nu är det som så att jag kan ta en sån hög. Eller hela högen där. Nu är det som så att vi kommer ställa, efter de olika presentationerna av forskarna så kommer vi ställa frågor. Det kommer vara en fråga per lag. En i sänder. Så första frågan går då till ni får vara sist, så att vi börjar. Ni vill börja med då. Vi börjar med lag 1. Då är det så att jag ställer en fråga. De får fundera, liksom alla ni andra, på vad det rätta svaret är. Och till det hela hör att alla svar är en siffra. Det kan vara ett årtal, det kan vara ett antal, en procentsats eller någonting. Oavsett vad frågan är så är det en siffra. Ni kan diskutera inom lagen och bedöma, för det här är genomgående saker som man kanske inte riktigt vet, men man kan ha en uppfattning om. Sen får vi reda på vad det tilltalade laget, vad de ger för svar. Och när de då ropar ut, vi kan ta som exempel om frågan skulle vara, hur långt kan en mullvad gräva på en timme? 40, vadå? Det svarar du inte på. Är det 40 meter från Torbjörn von Schantz? Torbjörn von Schantz säger 40 meter. Vilket är typ exempel på inte så mycket kritiskt tänkande, kan jag säga. Och då får ni, eftersom ni alla har engagerat er i mullvadar och jag känner till, och är det morän eller vad är det för någonting? Ja, så har ni kommit fram till, nej, de är helt fel i det där laget och vi är övertygade om det. Så får ni ta ställning till det genom att satsa poäng. Tror ni då att det är mer än vad det är, då håller ni upp en grön skylt. Och då väljer ni hur många poäng ni satsar. Detta är inte om det är jättemycket eller lite. Det spelar ingen roll om det är mycket eller lite över. Är det över så är det grön skylt. Och detta är, vi satsar 3 poäng. Och då får ni 3 poäng om det är rätt.
Är det fel så får ni 3 minuspoäng för det då. Så det här risktagandet. Och är det så att ni tror att det är lägre, då håller ni upp en röd skylt. 1, 2 eller 3. Och så kan det mycket väl bli som så att efter tävlingen så är alla på minus. Sen kan det då hända någon gång ibland att nej, men jag tror banne mig att vi de har rätt med det svaret. Då kan man hålla upp den här. Vi tror att det är rätt svar. Men då får man 5 poäng om det visar sig vara rätt. Men det visade sig att det var en felsatsen, går man 5 minus på detta här. Så det här är ett risktagande. Som svarande tilltalat lag så får man ingen bestraffning om det är fel. För det mesta kommer vara fel nämligen. Men om man skulle råka träffa rätt svar så belönas man med 3 poäng. Allt detta håller jag koll på. Det behöver ni inte tänka så mycket. Ni ska diskutera och bedöma rimligheten i de olika svaren. Så om vi skickar ut en sån här packe. Det är viktigt att när ni röstar inom lagen att ni håller den skylten nära er lagsiffra. Så att jag inte bara ser en skog av gröna och röda skyltar. Så får ni engagera er och gemensamt diskutera och bedöma vad kan vara rimligt på längs vägen. Som Kajan skulle ha sagt, frågor. Ja, vi lär oss medan vi håller på. Så att vi ska se till så att vi får nummerskyltar och en sån här spot on till alla lag. Har ni fått här i lag 1? Har lag 2 fått en hög med? Ja. Lag 4 har ni? Ja, det har ni. Lag 3? Ja, det ser jag. Lag 7? Inte. Ja, ni har fått den bara. Har lag 5 har ni fått? 9? 8? Inte fått något än. Ni har fått 10? 11 har ni fått där borta? Nästan. Ni har fått där. Lag 6? Okej. Okay. Då gör vi som så att vi sätter igång, för nu ska vi börja med att ta del av forskningen. Det kommer vara små presentationer. Vi har 6 forskare, 3 från Lunds universitet och 3 från Malmö universitet. Och de ska få berätta om vad de håller på med just nu. Jag har gjort en liten genomgång. Det kommer vara 2 minuter per presentation. En liten ordning. Och vi ska nu börja med att välkomna upp Anette Görlof Wingren som är professor vid Malmö universitet. Välkommen upp, Anette. Tack. Varsågod in på scenen. Jag lämnar och säger att det här är då forskning som pågår i detta nu vid Malmö universitet. Och berätta du, vi är nyfikna. Ja, tack så mycket. Jag ska ju prata om cancer och cancerforskning. Och jag ska börja med att ställa en fråga. Fast ni ska inte svara, utan jag ska svara på den frågan. Ni undrar säkert allihopa varför cancer är så vanligt idag. Och det är framförallt för att vi blir äldre. När vi blir äldre så blir våra celler också äldre, och då finns det större risk att de blir förändrade. Men det är också så att vi i övrigt är friskare, och det i sig ger också en större risk att vi istället då kan få cancer. Men varför kan vi inte bota all cancer idag? Det är dels för att cancer är inte en sjukdom, utan det är många olika. Och vi förstår inte allt om de här olika cancerformerna ännu. Och det är också viktigt att man ställer diagnos på rätt sätt och tidigt för att kunna ge rätt behandling. De diagnostikverktyg vi har idag, de är lite för trubbiga. Så att det betyder att vi kan inte hitta cancercellerna i tid hos alla patienter, och därmed kan vi inte ge rätt behandling. Så den forskning som vi gör på Malmö universitet, den handlar om att vi har tagit fram små plastpartiklar, nanopartiklar, som på sin yta har ett mönster som är avsett att passa perfekt till aggressiva cancerceller. Så om man i framtiden då kan skicka in de här nanopartiklarna i en patient, så kommer de här partiklarna att hitta
till cancercellerna som en nyckel i ett lås ungefär. Och så kommer man att få en signal skickad så att man kan avläsa var cancercellerna finns. Och då hoppas vi att man kan få en mycket bättre diagnos än vad vi kan göra idag. Och därmed kan bota fler cancerpatienter. Tack så mycket för denna prestation. Och för de här, hur tillverkar man nanopartiklarna? Det är ju kemister som gör det. Ja. Men man kan man säga att man kokar ihop olika kemikalier, bland annat plast. Så får man de här pyttesmå partiklarna. Ja. Det låter enkelt. Jag köper den faktiskt. Det lät bra. Lycka till med detta. Tack så hemskt mycket för detta, Anette. En applåd återigen. Och då kommer det frågor. Nu kommer jag associera utifrån det vi har hört här. Cancer är ju då sjuk som kan yttra sig på väldigt många sätt, inte minst som hudcancer. Och då är frågan som ni ska ta ställning till i detta laget här då, som ni andra ska ta ställning till deras svar sen. Så ni kan diskutera inom lagen, men det är deras svar ni sen ska bedöma. Då är det, om man tar en normal stor man, lite mindre än vad jag är med andra ord, och vecklar ut huden, bara hud överallt. Hur många kvadratmeter är det då? Hur många kvadratmeter hud blir det på en normal stor man? Eller motsvarande stor kvinna, kan jag säga. Så nu ska ni diskutera. Detta är inte sånt man kanske kan, men man kan ha en uppfattning om. Så diskutera och fundera på vad är rimligt. En decimal med en decimal. I diskussionerna här. Bra, ni snackar ihop er där. Okej, då ska vi höra vad svar. Ska ni få lyssna på vad det är ni ska ta ställning till? Vad kommer ni fram till? Och det är en decimeter. 3,8 kvadratmeter säger de. 3,8. Tror ni att det är mer eller tror ni att det är mindre? Eller kan det rent av vara 3,8 kvadratmeter? Håll nere skyltarna tills jag säger till. Och vi kan ta upp era svar nu. Håll upp era svar. Håll den nära där. Vad har vi där? Och vad har vi den? Okej, tack så mycket. Jag har fått svaren. Det var väldigt spridda skurar, måste jag säga. Vissa var ju väldigt övertygade om att det här är helt fel. Vad kom ni? Ni säger 3 minus, vad säger ni? Vad kom ni på? 2 ungefär, 2 kvadratmeter. Vad landade ni på? En expert på 1,78. Ja, och ni som då tror på grönt håll, vad är högsta budet? 9,3 kvadratmeter. Absolut. Det här är ju lite grann det jag vill fånga med den här övningen, va? För att detta är... Ursäkta. Mycket bra, mycket bra. Men jag kan säga det att ni, bara 2 platser bort sitter en expert som är mycket nära. Rätt svar är nämligen 1,8 kvadratmeter. Ja. Och vi har ju... Universitetslagen hade ju hyfsat koll, kan man ju säga. Men det lyckades sprida lite osäkerhet i gänget. Då går vi till lag 2.
Då är det nästa fråga kopplat till nano. Nano är ju väldigt litet. För övrigt mycket bra, ni har redan fattat övningen. Tack. Nano är ju 10 upphöjt till minus 9, en miljarddel är väldigt lite. Nu är frågan, eftersom vi är Öresundshuset, hur många gånger större är Sverige än Danmark till ytan? Det känns dansk-svenskt, vi jobbar på det viset. Vad sa du? Räknas, nej, Grönland, tack så mycket. Grönland, det är, sånt här gillar jag. Grönland räknas inte, utan nu är det vi normalt säger Danmark. Inget googlande på detta, är ni snälla. Det är lag två som svarar. Se till att fånga in alla i lagen här. Vänd er om och var med i. Ja, ja. Engagerade människor här framme också. Okej, då ska vi se här. Då ska vi lyssna till vad säger lag två. Hur många gånger större? Det är inga decimaler nu, utan det är en siffra. Hur många gånger större är Sverige än Danmark? 16. 16 gånger större, säger de. Och nu ska ni ta ställning. Kan det vara rimligt att det är 16 gånger? Är det mindre eller är det mer? Och så satsar ni på det. Okej, då får ni hålla upp era skyltar nu. Vad har vi där? Nummer 6, vad har ni? Ja, vi kan gå där så länge. Vad har vi lag 8? Har vi där? Det här är ju en typisk gissning, att lyckas man nu få alla att ramla på fel sida så har man gjort ett strålande jobb och lockat över dem. Nu är det ju inte så, utan ni var ju, tog jag i lite för mycket. Rätt svar är faktiskt 10 gånger, så att det är... Titta, vi finner glädje i hur stort Sverige är och hur mycket hud vi har. Det är sånt vi firar i Öresundshuset. Nu så ska jag be att få lämna över scenen till vår nästa forskare. Han är professor på matematikum i Lund. På Lunds universitet, dessutom en av mina äldsta och godaste vänner, Kalle Åström. Välkommen upp. Hej Kalle. Hej. Jag tar det vilken du vill. Nu ska vi lyssna på vad Kalle håller på med om dagarna. Ja, jag heter Kalle Åström. Jag jobbar på Matematikcentrum i Lund. Och jag forskar på datorseende och maskininlärning. Så det handlar om hur man ska skriva datorprogram och ganska mycket hur man ska göra den matematik och statistik som behövs för att skriva program som kan tolka bilder. Och då kan det handla till exempel om att känna igen vad som finns i en bild automatiskt. Och det är sånt som vi som människor kan jättebra. Om vi får se en bild och titta på den, så kan vi ju direkt se att det här är ju en människa, eller det är en, om det är någon mikroskopibild, så kan en tränad läkare se om det är cancer eller inte. Så mycket av det här kan ju människor väldigt bra, men hur ska man få datorer att tolka bilder på samma sätt som människor kan? Det kan handla om. Men det kan också handla om att räkna ut hur kameran rör sig när man tar många bilder och vilken form verkligheten har. Till exempel om man har det här i en bil, eller den sitter i ett fordon som ska köra omkring, så vill man kunna göra en karta av verkligheten och känna igen hur man rör sig. Så det kan man använda till väldigt många olika saker. Det kan handla om till exempel att i skogsbruk att ta reda på hur ser det ut i skogen, vilka träd är friska, hur många träd finns det, hur stora är de i jordbruk. Det kan handla om autonoma bilar eller drönare. Men det kan också vara mycket inom medicinsk bildbehandling, tolka röntgenbilder eller CT-bilder eller andra bilder.
Men det kan vara alla möjliga sorters bilder som sagt som man kan tolka med den här typen av teknik. Och det är fantastiskt roligt just att få se hur den här ämnen som matematik och statistik, hur det sitter ihop med väldigt många andra ämnen och tillämpningar. Och det är det som är mycket av livsglädjen och det som är roligt varje dag att gå till jobbet och forska på bildanalys och datorseende och maskininlärning. Så det var det. Tack så mycket, Kalle! Kalle har alltid varit en stor pedagog. Vår fysiklärare kapitulerade där han inte kunde förklara för någon. Kalle, kan du ta detta? Du är ju väldigt insyltad i artificiell intelligens också. Ja. Jag vill bara berätta om nätverket. Ja, vi har ett nätverk vid Lunds universitet, AI. Vid Lunds universitet, AIML eller AI@LU. Och framförallt de senaste 2-3 åren så har vi arbetat hårt med att hitta alla som arbetar med maskininlärning och artificiell intelligens. Och det sker vid alla fakulteter. Det finns liksom juridiska fakulteten, humanistisk fakultet, ekonomiska. Vad är de ekonomiska konsekvenserna av AI? Och det, vi har hittat en 300-400 forskare nu i Lunds universitet som håller på med det på olika sätt. Ja, och vi kommer få reda mer om AI, för det kommer fler exempel här under presentationen. Tack så mycket, ja. Kalle, för detta. Då ska vi allihopa få ta ställning till det här. Jag menar, artificiell intelligens och de här tillämpningarna är ju en del av fjärde industriella revolutionen, skulle man kunna säga. Vi har ju haft ett antal industriella revolutioner genom åren som har lett fram till det samhälle som vi har idag. Inte minst så kom ju under 1800-talet elektriciteten. Och frågan är nu bara här, vilket år fick vi elektrisk gatubelysning i Stockholm? När kan man ha infört elektrisk gatubelysning, en teknisk landvinning? När kan detta ha varit? Är det tidigt? Är det sent? Ta och vänd er om och diskutera inom lagen. Nu är det lag 3 som ska ge svar här. Det är ett årtal vi är ute efter, med andra ord. Ja, då ska vi lyssna. Då ska vi lyssna på lag 3 här uppe innan ni bestämmer hur ni röstar. Vad kommer ni fram till för årtal? Ja, jag förstår att ni är övertygade. Vilket år infördes då elektrisk gatubelysning i Stockholm? 1900, säger de. Är det tidigare, är det senare eller kan det möjligen vara år 1900? Gå igenom er tekniska historia. Vad kan ni? Vad kan vara rimligt i detta? Okej, då gör vi så att de olika lagen håller upp era svar nu! Vad har vi? 6? Där. Okej, ja, här är det några som är här är också väldigt spridda skurar. Mest grönt, mest senare. Kan vi få lite bud? Ni är övertygade. När säger ni? 1906. Då satsar vi 3 för vi är övertygade. Vad sa du? 1916. Mm. Vad har vi med? Ni tror däremot tidigare. Ropa ut. Har vi någon som tar i lite uppåt eller neråt? Nej, ni vågar inte lägga det. Fan, det är där det blir roligt. Grejen är att det här är ett väldigt bra svar. Så tillvida att det är inte så bra svar. Men jag har fått många att svara fel. För rätt svar är inte 1900. Utan det är faktiskt tidigare. Nämligen 1881 är det detta var.
1881. Vi fortsätter. Nu är det lag 4. Nu är det lag 4 som ska svara. Och eftersom vi hade en matteprofessor på scenen så kommer det en ren mattefråga nu. Ja, Kalle jublar. Inga tekniska hjälpmedel, utan vi har en enkel övning. Vad jobbar ni med här? I politiker med ansvar för Vaxholms stad, finansborgarråd, kommunalråd. Men du håller hand, ekonomi kan du, antar jag. Ja, då är det bra. Det fick jag, det jag ville höra. Nu är det så att nu har ni, du och det andra laget, du har 1 000 kronor. Och sen har du 10% ränta. Och det har du i 30 år. Så frågan är, hur mycket pengar har dina 1 000, har era 1 000 kronor blivit på 30 år med 10% ränta? Så att ränta på ränta. Vad kan detta bli? Inga tekniska hjälpmedel, tack. Vänd er om, få ihop hela gänget här. Då ska vi höra. De genomgår en kris här nu. Okej. Har ni kommit fram till ett svar? Vad säger, då får vi... Då får vi höra. Är ni övertygade? Ja, absolut, säger de nu. Okej, vad kommer ni fram till? 5 856. Det kom ett svar och sen kom ett nej, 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 nej på det. Ja. Ja. Okej, vad kommer ni fram till? Det totala beloppet. Vad har det blivit? 1 000 spänn med 10% ränta i 30 år. Det blir... 5 837 kronor. 5 837. Och det utbryter stora konflikter i teamet här. Prata sinsemellan. Och så håller vi upp våra skyltar så fort ni är klara. Upp med skyltarna nu. Lag 10 väntar jag på. Och jag väntar på lag 7. Vad säger ni? Vad tar vi? För uppe lag 10. Ja, vad säger ni? Ja, det blev en sån. Okej. Tack så mycket för svaren. De flesta har satsat på grön skylt utom lag 11. Vad landar ni på? 4,5. Vilken bank har ni? Ja, nej, det är inte rätt. Danske Bank. Ja, då växlar de pengarna så kanske de närmar sig. Ja, ska vi se här. Ropa ut, vad har vi? Där har vi... 10. 18 har vi där. 16, ungefär. 18 900 säger professorn. 17,3 säger vi där. Från vad, är du Kalles elev? Ja, och du närmare svaret än vad professorn är, kan jag säga. Rätt, det var väldigt bra räknat. 17 450 är det nämligen.
Så att, bra uppskattat här på många håll. Snyggt jobbat, bra bedömt. Ni har lite att reda ut här i lag 4. 2000. Men det är bra, det är underbart. Då välkomna jag upp och se nästa forskare. Direkt ifrån Malmö universitet. Nämligen Petra Ragnerstam. Välkommen upp på scenen. Ja, jag tänkte, jag fick ju reda på 2 minuter och trodde detta var exakt. Ja, kör på det. Jag kör på det. Jag tänkte börja med att måla upp en bild för att fånga er lite. Så här är det. Jag och en kollega, Sara Bjerstorp, befinner oss på Medi vid Brunn för att lajva Jane Austens romaner i 5 dagar tillsammans med 100 andra deltagare i ett live som heter Fortune and Felicity. Vi har kläderna, vi har köpt, vi har sytt, vi har lånat. Vi har våra karaktärer, en förmögen gift kvinna på vift och en medelålders patriark som ska försöka gifta bort sina döttrar. Vi kan berättelserna, både våra egna karaktärer men också Jane Austens romaner. Så vi känner oss helt enkelt redo för detta live. När vi står där och ska börja dansa den första dansen in-game så kommer oron. Hur ser mina kläder ut? Hur ska jag hålla reda på vem som är vem? Hur ska jag som kvinna prata med de andra och hur? Och hur titulerar jag? Så för att förklara så är live alltså en situation där man tillsammans berättar en berättelse under flera dagar. Det är en slags improvisation med gemensamma överenskommelser. Berättelsen har inga huvudkaraktärer. Alla deltagare är huvudperson i sin egen berättelse. Det finns alltså inga åskådare utan alla är deltagare. Varför då forska kring live? Det är många olika anledningar, men anledningen att vi ville forska på det här Jane Austen-livet var framförallt genus. Vi ville veta hur det kändes att inte kunna förutsätta den jämställdhet som vi har uppnått idag. Och då vill jag poängtera att lajva Jane Austen är ingen lek. Visst, vi drack te och vi hade picknick och balerna var festliga och kläderna var vackra. Men det bestående intrycket av att levt Jane Austens värld var känslan att vara extremt fast både i sin kropp och i sin könsroll. Och då menar vi genom att lajva de här typen av berättelser så tvingas man att sätta sin egen vardag i ett nytt perspektiv. Och vad gör detta med deltagaren? Så det är en av våra fokus. Det andra fokuset är ju också då, vad innebär det att läsa en roman på det här sättet? Vad gör det med läsningen? Om vi fysiskt spelar rollen live, ändras upplevelsen av berättelsen då? Ett tredje perspektiv vi har anlagt på detta är, vad händer med en berättelse? För vi har forskar ju kring, jag är litteraturvetare, vi forskar kring litteratur. Så vad händer med själva berättandet om det inte finns någon författare eller någon regissör som bestämmer hur det hela ska gå till? Istället så är det ju här deltagarna som är skaparna och berättelsen formas när vi interagerar med varandra. Så det vi menar är ju då att live som en relativt ny kulturell företeelse ställer nya frågor kring berättande, läsning, om upplevelse och om förändring. Och det är de här frågorna som vi undersöker med live. Spännande, tack så mycket för det. Det finns en fråga här. Ja. Du, vad var det som, vilka andra författare valde ni emellan innan det blev Jane Austen? Nej. Var det någon som drev Lisa Marklundspåret? Nej. Nej, men det väljer ju inte vi. Vi får ju se vilka live som finns där ute. Ja, så ni har plockat ut ett som... Vi har liveat Hamlet. Ja. Det är ju väldigt roligt. Det slutar ju lyckligt som ni vet. Så att det finns science fiction, det finns alla möjliga live. Nu, detta sätter ju hela medeltidsveckan i Visby ett annan dag. Är det ett forskningsprojekt menar du? Medeltidsveckan i Visby? Nej, för det är ingen berättelse. Nej, det var där. Just det. Lycka till med det, spännande att ta del av. Tack så mycket, Petra.
Då kommer vi till nästa fråga, och nu handlar det ju om litteratur då, till lag 5, ni är ni som ska svara. Och frågan är, hur många procent av svenska folket 1995 hade inget som helst intresse av att läsa skönlitteratur? 1995 är detta, så ni måste ta det i hänsyn. Hur många procent? Nej, jag läser inte skönlitteratur. Googla gärna på denna. Så hur många procent ville absolut inte läsa skönlitteratur 1995? Ja, okej. Okay. Då lyssnar vi på lag 5. Vad har ni för svar att komma med? Hur många procent hade ingen som helst intresse av att läsa skönlitteratur 1995? 27 procent, säger de. 27 procent. Är det mer, är det mindre, eller kan det rent av vara så att det är 27 procent? Kan man höra gott så här? Ja, då kan ni hålla upp era skyltar nu. Vad har vi där? Vilket lag är det där? Det är 9, va? Ja. Och lag 4 är där. Okej, tack så mycket allihopa. Jag noterar att vi har fått några modiga som kör en spot on. Ni kommer fram till att ni tror att 27 procent, har ni sett dem i ögonen? De flackar med blicken allihopa. Men ni ger dem detta förtroende att tyvärr är det inte rätt satsat. Så det blir 5 friska minuspoäng, men det kunde bli 5 mer åt där. Ni har några andra som är övertygade om att, vad satsade ni? 33, ja, det är ju då 3 minus till er också. För rätt svar är nämligen 21%, så det var lägre än. Så röd skylt var rätt svar. Och då tar vi en mycket enkel fråga till lag 6. Vi fortsätter på temat litteratur. Och då är frågan, hur många svenska författare har fått Nobelpriset i litteratur? Nobelpriset i litteratur, hur många är de som har fått det? Svenska författare. Och då är det de som dras upp i Wikipedia, kan jag ju säga. Hur många svenska författare har fått Nobelpriset i litteratur? Okej, då lyssnar vi. Vad har vi för svar från lag 6? Hur många kommer ni fram till? 5 stycken, säger de. 5 stycken. Tror ni att det är
fler eller färre, eller rent av har de litteraturkunskap och att det är 5 stycken? Då håller ni upp spot on i detta fallet, om ni tror det är så. Okej, då tar vi upp med skyltarna nu. Ska vi se här. Jag ska se här vad vi hade den. Vad hade vi lag 6? Vad hade ni? Ja, det svarar jag. Och slutligen lag 10. Där. Okej. Okay. Ja, bra jobbat allihopa. Vi har 5 stycken. Kan vi få höra vilka... vilka författarna är? Ropa ut. Selma Lagerlöf har vi. Eivin Jonsson. Harry Martinsson. Vem? Tranströmer har vi. Karlfeldt har vi också. Erik Axel Karlfeldt. Werner von Heidenstam har vi sagt honom. Per Lagerqvist. Nelly Sachs brukar räknas dit också. Det är 8 stycken som är rätt svar. Så att det snyggt jobbat. Ni fick ju alla att rassla till här. Utom litteraturvetarna, universitetet, de bildade. Som ju stolt höll upp sin 3:a. Vi vet ju att de är 8, hörde jag. Jo, men det är inte lika roligt att uppmärksamma er. Jo, jag har noterat det. Ni är jätteduktiga. Jag såg det. Ni har... ja. Ska vi gå igenom varje poäng varje gång? Är det det vi vill? Nej, men ni hade så rätt. Mycket bra. Mycket fint. Eftersom ni... Hur många... Ärlighet, handen på hjärtat. Hur många trodde ni att det var? 7. Det var också fel. Men... men visst, 3 poäng fick ni. Bra jobbat. Vi har kommit halvvägs i övningen och nu ska vi byta till nästa forskare. Och då är det så att vi ska få träffa, är det Anna-Maria? Nästa. Från Lunds universitet, universitetslektor Anna-Maria Dutschak Segersten. Korrekt, välkommen, en applåd får du. Scenen är din, Anna-Maria. Så jag är statsvetare och jobbar med social media och politik. Och det hörs väldigt konstigt. Är det jag? Är det systemet? Så här kanske, tack. Så jag jobbar med social media och politik och just nu med en särskild fråga som har att göra med artificiell intelligens och desinformation, eller man kan kalla det fake news för alla kan förstå. Och igen, ni kan tänka att det är något som alla har i alla fall sett om man använder sociala medier, sådana deepfake-videos. Några är väldigt roliga om man byter en skådespelares ansikte mot en annans, som Jennifer Lawrence har blivit spelat under sin Oscarsceremoni. Men också, det kan vara något lite farligare, till exempel att ha Donald Trump säga att han älskar Kim Jong-un, eller ursäkta min nordkoreanska, eller om man tar Mark Zuckerberg som också har varit offer för en deepfake-anfall nyligen. Eller om man har bilder av människor som har aldrig existerat, eller om man har artiklar som är fullständigt skrivna av robotar men ser ut att vara skrivna av äkta journalister. Så min mission tillsammans med flera andra från olika vetenskapsgrenar, inklusive matematiker, datavetare, psykologer och så vidare, är att kunna skapa en verktygslåda för att kunna identifiera vilka nyheter har blivit skapade, inte baserade på verklighet, men baserade på sådana algoritmiska regler. Och det är någonting som vi tror samhället i stort ska ha mycket fördel att ha, men särskilt journalister och andra som arbetar med media
För de kan granska på förhand olika nyheter och de kan på något sätt göra så att dessa falska information den ska inte sprida sig vidare. Så det finns på något sätt en gatekeeping-process där journalister och mediaspecialister kan vara bättre informerade med hjälp av artificiell intelligens. Så det är på något sätt att arbeta med hjälp av artificiell intelligens för att bekämpa artificiell intelligens produkter. Så det är en liten metanivå. I alla fall, det är det som jag sysslar med. Tack så mycket, Maria. Du, om vi då frågar, hur naiva är vi i Sverige? Går vi på fake news eller har vi byggt upp någon motståndskraft, skulle du säga? Man kan säga allmänt, vi behöver inte ha väldigt sofistikerade artificiell intelligens genererade fake news för att bli lite lurade. Vi är lurade ändå med ett enklare medel. Men jag tror att i Sverige och Europa allmänt, vi har inte varit lika lätt att lura som i andra länder, till exempel i USA. Hur är det med, om du jämför mellan unga människor och äldre? Det är tyvärr så fallet att de äldre, särskilt de över 65, som faller mycket lättare för falsk information och spridning. Så de tror lättare på information som är inte verifierbar. Och PRO här ute, ska vi lita på dem när de pensionärernas riksorganisation? Är de tillfälliga? De själva säkert är väldigt informerade, men inte alla i deras åldersgrupp. Okej. Tack så mycket för det. Jag inbillar mig att det är en åldersfråga delvis. Tack så mycket, Anna-Maria. Nu ska vi till lag 7 få en fråga om informationsspridning. Modell äldre. Modell äldre när vi hade andra tekniker. Hur fort kan är maxhastigheten för en brevduva? Maxhastigheten för en brevduva. Hur många kilometer i timmen? Nu är det informationsspridning på ett helt nytt sätt. Tolken har brutit ihop här, det gläder mig. Hur många kilometer i timmen kan en brevduva flyga maximalt? Okej, då lyssnar vi. Vad säger våra vänner i lag nummer 7? Det här är ju kanske ingenting man har riktigt koll på. Men vad är det vi får höra för svar från laget? Hur många kilometer i timmen kan en brevduva flyga maximalt? 76 kilometer i timmen. 76 kilometer i timmen. Har vi en brevduvexpert i laget här? Vad är rimligt här? Hur snabbt kan en brevduva flyga? Det här inbillar mig går att tänka ut rätt så bra faktiskt. Tycker jag i alla fall. Okej, upp med skyltarna nu! Där... Där har vi lag 11 där. Yes. Tack så mycket för detta. Då är jag nyfiken här. Här var ni övertygade om att det är lägre. Hur mycket lägre? 47. Vad har vi med? 40 om det är AB-post och 70 om det är A-post. Ja. De unga förstår inte ett skit vad detta var för skämt. Men, här sen är det några med grönt som satsar högre här. 80. Där var det lägre. Ni var några som satt i lag 4. Ni var övertygade om att det är mer. Ja. Det är ungefär 80, säger experten. Du ringer din brevduvekontakt nu. Ja.
Har vi någon mer? Ni hade också lag nummer 10. Vad drar ni till med? 81. Alltså 76 är ju två väldigt bra siffror i det här sammanhanget. Det är bara att det ska vara en etta framför. 176 km i timmen. Så ring din expertkontakt och ha ett snack. Om det är 40 km i timmen så är en häst snabbare, kan jag säga. Så att, då är det så att vi fortsätter med lag 8. Då är det er tur. Vi ska prata om fake news. Fake news. En som jag upprepat den här termen fake news många gånger är ju Donald Trump. Och då är frågan, vilken ålder krävs för att kunna bli vald till amerikansk president? Vad sa du? Inte mental ålder. Nej, jag förstår din följdfråga. Tack för tillrättandet. Fysiskt, kroppslig. Hur många år har man vandrat på jorden för att få lov att kunna bli amerikansk president? Och det är lag 8 som svarar. Okej, då lyssnar vi här. Vad säger lag 8? 25 år säger de. 25 år behöver man vara. Är det sant? Då är det spot on. Eller är det mer? Eller är det mindre? Vi har än så länge inte haft några rätta svar. Kommer det nu, rent av? 25, mer eller mindre? Och så satsar ni. Välkomna upp med skyltarna nu! Vad har vi där? Har vi... Och vad har vi där? Tack så mycket! Ja, alla satsar på mer, utom några som är modiga och satsar mindre. Vad säger ni? 16? Ja, 20 kanske någonting. Ja, och sen är ett stort gäng som vill ha mer. Vad säger ni? Ropa ut. 35 på flera håll och rätt svar är 35, så att det är 35 år. Då vill jag välkomna upp vår näst sista forskare på scen från Malmö universitet, Jakob Svensson, professor. Hej Jakob. Ta en mic. Hejsan allesammans. Jag heter Jakob och jag är professor i medie- och kommunikationsvetenskap vid Malmö universitet. Och jag ingår i samma nätverk som Anna-Maria och Kalle om artificiell intelligens. Men jag bidrar då med ett lite mer kritiskt perspektiv till detta. AI är på allas läppar idag. Nick Boström skrev en bok om superintelligens som ska ta över världen, kolonisera oss människor. Eller har vi andra scenarier som till exempel att människa och datormaskin ska bli ett som en symbios. Och Homo sapiens blir då gudomlig och blir Homo Deus enligt titeln från Hararis, den populära boken som historikern Harari skrev. Jag är kritisk till den här hypen och jag menar att vi behöver ett samhällsvetenskapligt och filosofiskt ansats för att nyansera denna diskussionen. Till exempel kan vi se att hela diskussionen om artificiell intelligens har sina rötter i modernitetstankar, idén om ständigt framsteg, att människan alltid är i kontroll över naturen och allt levande. En fråga vi kan ställa oss är ju, vad menar vi med intelligens egentligen? Och det, ja, vi testar väl det idag med den här övningen som Johan har stageat. Men läser man den här AI-forskningen så handlar det oftast bara om att man ska lösa komplexa saker. Så det är väldigt bred definition av intelligens. Eller det famösa Turing-testet, Alan Turing, som menade att intelligent är en maskin
om den kan passera som en människa. Och det är lite intressant att tänka på det, att han var så intresserad av passing eftersom han levde som homosexuell i Storbritannien under kriget och visste vad det betydde att försöka passera som heterosexuell. Jag menar att vi behöver en mycket mer nyanserad och sofistikerad definition av intelligens. Vi har till exempel filosofen Cusanus som definiera intelligens som dels en beräknande del, ett ratio, och dels en intellectus perspektiv då, som handlar mer om det situationsspecifika, kunna ta kunskaper, sätta det i en specifik situation, hantera det oförutsedda. Och om vi tittar på intelligens ur den här definitionen så ser vi att intelligens i AI egentligen bara handlar om en sida av den här intelligensen, nämligen det beräknandet. Och missa det andra. Men då ser vi också vad vi människor kan bidra med. Och hur vi kanske ska fokusera på hur människa och maskin kan jobba tillsammans för att lösa de problemen som vår civilisation och planet står inför. Så vi samhällsvetare, vi filosofer, vi humanister ska inte lämna walkover i AI-frågan. Vi har mycket att tillföra. Och till slut då, bara scenariot här med en människa som tar över världen och lever för evigt, så kan vi ställa oss frågan, vad är meningen att leva för evigt på en planet som håller på att dö? Tack så mycket. Tack så mycket, Jakob. Jag tar inga följdfrågor eftersom vi ligger lite ont om tid. Vi har lite tidsbrist så vi går rakt på nästa fråga, fråga nummer 9. Så att vi utgår från den här kopplingen till det digitaliserade världen som vi berör. Tillbaks till min lilla lista över saker som hände 1995. Det är alltid roligt att bedöma bakåt. Hur många procent av svenska folket hade någon gång använt en dator i jobbet 1995? Vissa här var knappt med på den tiden, men andra var väldigt mycket med då. Hur många procent av svenska folket hade haft en dator i jobbet 1995? Vad är rimligt? Ja, då lyssnar vi på lag nummer 9. Hur många procent hade använt en dator i jobbet 1995? Denna märkliga fråga. Okej, då får vi höra. Vad ropar ni i lag 9? Hur många procent? Ni känns mycket övertygande här nu. Välkomna. 9%. 9%. Är det mer eller är det mindre? Upp med era skyltar nu. Ja, vi ska se, där har vi 6 och 7. Vad har vi här? Där. Och lag 7, vad säger ni? Ja, tack så mycket. Ni har inte lyckats få med er någon i detta. Jag vet inte var ni har levt någonstans. Men alla här var ju väldigt övertygade om att det är mer. Och vissa tyckte, så ropa ut, ni har rätt. Det är nämligen mer. Frågan är hur mycket. Vad har ni för förslag? 45? 50? 25? 100? Ja. Hur gammal är du? Du föddes kanske då någon gång. Nej, rätt svar. Det här brukar många ha fel på. Rätt svar är 64%. Så att det var det ni sa, eller? Typ. Mycket bra. Ja, då går vi till lag 10. Vi har 3 frågor kvar innan vi är färdiga. Vi pratar om artificiell intelligens. Vi pratar om artificiellt liv på sätt och vis. Eller är det det? Och om vi då istället är väldigt analoga, vårt mänskliga sätt att leva, att födas och att dö. Vi går till det tidiga stadiet när vi ligger där i mammas mage. Och då är frågan, i det här kontakten mellan moder och foster, blodet i navelsträngen,
Det transporteras. Hur många kilometer i timmen går det? Hur många kilometer i timmen går blodet i navelsträngen? Lycka till med diskussionerna. Okej, vi ökar tempot lite grann. Då får vi höra, vad säger ni? Hur många kilometer i timmen kommer ni fram till? Vad sa ni? Hur många kilometer i timmen? 116 kilometer i timmen. 116 kilometer i timmen. Är detta rimligt? Kan det vara 116 kilometer i timmen? Är det lägre eller är det högre? Okej, upp era skyltar nu! Vilka, vad hade lag 6, vad hade ni? Ja, bra. Och lag 11, där. Ja, det är många som går på rött här. Ni är lite tveksamma, vad ligger ni på? Ja, jag förstår att det är lägre. Det är... Vad säger ni? Ja, men, 80, 25... Vad har vi någon annan? Någon som är av 60? Alltså vi är uppe på en nivå där inte ens stressade mammor på Östermalm ligger på den här nivån. Alltså. Är det någon som... och ni hade ju grönt dessutom. Ja, snabba bilar. Ja, alltså grejen är att nej, alltså jag är... ni är väldigt långt ifrån. Vem är lägst? 6, vem ropar det? 6 kilometer, rätt svar från läkaren där borta. Vad jobbar du med? Du måste jobba med barn och förlossning. Vad jobbar du med? Bonde, jo men det... Det finns någon rimlighet i detta. Jag uppskattar ditt ett sätt att tänka. Ja, se. Jag tyckte det var ett roligt svar faktiskt, 216. Men ni är bra på annat. Då går vi till sista forskaren. Tack för svaret och vi vänder oss till Lunds universitet och välkommen upp på scenen Kristina Åkesson, professor. Hej! Jag är då ortoped och många av er här tror att ortopeders största bekymmer är fotbollsknän. Det är det inte. Det är gamla människor som bryter sig och det är det jag håller på med. Osteoporos och frakturer. Men ni sitter här så kommer 3 kvinnor att ha fått en höftfraktur. Ungefär 1 i halvtimmen sker. Och vi har en åldrande befolkning. Varannan kvinna ungefär får en höftfraktur eller får en fraktur under sitt liv efter 50. Var fjärde man. Så vi har att jobba med. När jag började forska trodde jag att jag skulle hitta en markör i blodet så att vi kunde välja ut vilka de var. Den eller den eller den. Tyvärr. Det är mycket svårare problem än så. Men vi tittar på riskfaktorer på olika sätt. Vi tittar på blodmarkörer. Vi tittar på genetiska markörer. Och nu försöker vi också förstå det som hände redan innan. Det som kallas epigenetik. För våra utmaningar är att vi faktiskt idag kan förebygga frakturer.
Men det finns de som säger att det inte behövs. För det handlar bara om att man blir gammal. Så det är inte lönt att göra något fast vi har läkemedel. Så mitt mål och vad jag jobbar med är att försöka förebygga så många frakturer som möjligt. Så att äldre människor får en bra livskvalitet. Så det är vad min forskning går ut på. Mycket för detta, Kristina. Vi har inga... Vi ska försöka hinna bli färdiga innan klockan blir 7 här. Så vi går på de sista två frågorna. Och nu pratade vi om... Vi hörde kassociationen till skelett. Och då är ju inte minst frågan om en väldigt gammal människa som är mer skelett än någonting, nämligen Ötzi Alpmannen. Hur länge sedan var det Ötzi var ute och gick tills han blev helt nedfrusen där i norra Italien? Hur länge sedan var det Ötzi Alpmannen? Har han legat där i... Ja, ska vi höra Ötzi Alpmannen, hur länge sedan var det han blev nedfrusen? 6666 år sedan. The number of the skeleton. 6666 år sedan. Är det då i antalet år mindre? Är det siffran vi går på? Är det hitom 6666 eller är det bortom? Det vill säga grön skylt om ni tror på längre bort än så. Okej, upp med era skyltar nu i lagen. Ja, vi börjar tappa akademikerna här borta. Där och... Och där. Ja, det var ju... Universitetslöget, vi börjar tappa dem nu. De körde spot on här borta, vilket är modigt. Men det var ju de kassaskåpssäkra minuspoäng på detta, även om det var... roligt i en liten stund. Nej, rätt svar. Vi går på det. Det är aningen lägre, nämligen 5300 år är detta. Och med det kommer vi till sista frågan som går till lag 12. Och nu ska vi ha en annan. Nu pratar vi om åldrande befolkning. Och då kommer vi till vår kung, Karl den 16 Gustav. Som ju för ett tag sedan, jag tror det var 1996, fyllde 50 år den 30 april fyller han år 50. Nu är frågan, hur många andra svenska män fyllde 50 år detta datum 1996? Hur många svenska män firade sin 50-årsdag 1996 30 april? Googla gärna på den också. Jag begär inte att ni ska ha rätt, men ni ska nog kunna räkna hyfsat i närheten om ni lyckas med ekvationen. Då går vi till lag 12. Ja, då ska vi lyssna vad ni ska ta ställning till. Hur många var de som firade 50 denna dag, 30 april 1996, dessa män?
3999 säger de. 3999 män. Nej. 1999 män. Sorry, 1999 är män. Är svaret. Ja, då får ni upp med era skyltar nu. Där. Okej. Alla har svarat rött utom grönt. Vad kom ni fram till? 1800, det vill säga lägre, så ni höll... men om du... Ja, det blir, om du går till det gamla svaret så är det ännu mer obegripligt, för det är fortfarande lägre än. Men det var jävligt, det var bra satsat. Grejen är att det är inte rätt svar, utan det är mycket riktigt lägre än. Men jag vill bara höra vad ni har kommit fram till ungefär. 150, 120, 78... 100. Vilken märklig auktion detta blev. Nej, men jag hör att ni har ju ungefär gjort samma räkne. Och ni gjorde nog bara ett litet räknefel, för ni var en decimal. Rätt svar är nämligen 174 stycken. Så att det var en bekräven befolkning på kanske 130 miljoner för att komma upp i så många. Men så kan det gå. Okej. Allihopa, nu är det så att ge mig 30 sekunder så ska jag nu snart komma med slutresultatet. Mycket, mycket spännande får jag säga. Jag ska inte peka ut några lag, men vi kan bara nämna till exempel lag 2 och 11 som är de enda som har landat på minuspoäng. Ja. Ni spurtade starkt under på sista frågan kan jag ju säga där. Sen ligger det några dansar. Lag 7, ni landade på 0 här. Vi har lag 12 på 3. Vi har lag 8 på 2 poäng landar ni på. Vi har lag 4 på 5 poäng. Yes. Ja, vi hade, ja just det var lag 2. Sen har vi då en bit upp. Det var väldigt jämnt här. Vi har lag 10 som hamnar på 10 poäng. Vi har lag 1 som är sin sista järva satsning och annat. Ni offrade ju 10 poäng där. Eller ja, några i alla fall. Ni landade på 10 poäng trots detta. Sen går vi uppåt i listan på fjärde plats. Med 15 poäng. Lag 9. Bra jobbat där. Sen har vi det extremt jämnt i toppen. Tre lag på mycket, mycket nära avstånd. På tredje plats med 19 poäng plus lag 6. Där. Jag lyckats. Sen har vi på 20 poäng och på 21 poäng. Vi har två lag som slåss om det. Det är lag 3 och vi har lag 5 som slåss om det. Och på första plats med 21 poäng. Lag 5, ni vann! Det kanske inte fanns det stora måttet av kritiskt tänkande, men det är ju definitivt ett mått av att ha en känsla. Vad är rimligt? Vad är möjligt? Vad är omöjligt? Hoppas ni har haft roliga, spännande samtal. Jag tror någonstans att det är så här vi ska behandla ganska mycket. Enda gången jag tycker tidningen gör sitt jobb, det är på... Eller inte enda gången, men jag tycker tidningen är allra bäst, det är på 1 april. För då läser man ju hela att vad fan är fake news nu. Det sättet ska man läsa varenda dag. Så att tack för att ni var med om detta experiment som vi kallar här. Jag vill tacka. Välkomna upp på scenen. Eller är ni... Några avslutande ord från rektorerna. Det gick ju ganska bra för er ändå.
Hur har diskussionerna gått? Mycket bra, fast ja. Det kunde gått bättre. Det här var fantastiskt roligt, Johan. Mycket bra jobbat. Gläder mig att höra. Jag Kerstin. Håller med. Mycket roligt. Och nu kommer vi bli mer kritiska här framöver. Ja. Ja. Tack för att ni var med allihopa. Och vi ses. Välkomna till Öresundshuset igen imorgon. Då är det morgon med klockan 8 här med mig på scenen. Tack så mycket. Lämna bara skyltarna på stolarna här.